Hejsan, det är dags för veckobrevet. Det är fredag. Just nu är jag i London och jag är på Excel. Och det är på ett event som heter Unleash the Power Within med Tony Robbins. Det är helt fantastiskt. Jag har varit här en dag och det är tre dagar till. Och ni hör på min röst. Det är jätteintensivt. Man är igång hela tiden. Det var verkligen från tidig morgon till sen kväll. Jag kom hem vid midnatt igår. Och nu ska vi alldeles strax in och börja igen. Och det är jättemycket folk. Jag vet inte, det kanske är 20 000 personer. Det är fantastiskt. Jag kan rekommendera att testa det. För det är en verklig, en fantastisk upplevelse. Hur som helst, ni håller ju på med del 3 av HTML och XD. Inte XD, utan håller på med HTML och håller på med designen från XD. Och jag har ju lagt upp en massa filmer och de filmerna, de ligger ju under material i klassrummet. Och skulle det vara så att ni känner att det här fattar jag inte riktigt och jag behöver lite mer info, hör verkligen av det till mig. Det är ju post nästa vecka, men fast det är post så kommer jag kunna svara på era frågor och även kunna göra fler filmer om det är någonting som känns oklart. Så hör verkligen av er till mig om det skulle vara så att ni behöver hjälp. Ja, och sen så har vi utvecklingssamtalen. De fortsätter vi med efter påsk. Och skulle det vara så att vi inte hittar den tiden du behöver, då är det bara att höra av dig till mig. Och sen så kommer vi att ska sätta upp nya tider så att du kan verkligen få det här utvecklingssamtalet. Det är ett bra sätt att kunna få stämma av vart du ligger i kursen och för att se att du får det mesta av din kurs. Genom att ha de här utvecklingssamtalen. Så det är ganska viktigt att du ser till att du har här, att du bokar upp dig. Hur som helst så önskar jag dig en trevlig helg och en härlig påsk. Och så ses vi efter påsk och att du får i massor av godis på påsk. Ha det så bra. Vi hörs. Hej då! Because I can see by the looks on some of your faces when I walked out.